den skulle kunna vara ylle faktiskt. Yttertyg, 70% ull i yttertyget. Kan vi fråga personalen? Mm. Det var Katarina Lingehag Ekholm och Jeanette Tellander som tipsade Kalla fakta-redaktionen om problemen med de australiensiska fåren. Vi skulle bara vilja veta vad det är ullen, ursprungsullen, var har fåren levt? Det gör det väldigt svårt för konsumenterna när man vill lära något. I förra veckans reportage kunde vi avslöja hur den australiensiska ullindustrin började göra egna efterforskningar om vilka som deltog i programmet. Med dold kamera kunde vi visa hur ullindustrin sökte upp och försökte utöva påtryckningar mot Katarina Lingehag Ekholm. Katarina blev också erbjuden en resa till Australien. Ja, vi talked over the phone. You said something about a trip to Australia. Well, I was basically saying. But it's expensive. I mean. Well, you won't pay for it. Mm-hmm. It would be paid for, and it would be free for you to do it in the way that you want. It's not controlled. But just because of the way it works, there is no way they will let that happen if you've already gone on TV4, right? Efter att det stått klart för ullindustrin att vi spelat in mötet blir Katarina återigen uppringd. Den här gången är stämningen mer hotfull. These issues are not a joke to the Australian wool and sheep industry, and it's not a game. And both you and Per may be hearing from us tomorrow. There may be, unfortunately, letters from lawyers coming to TV4 and yourself. Både Publicistklubbens och Journalistförbundets ordförande menar att ullindustrins agerande är en kränkning av